Nu började den långa resan mot Hemavan Tärnaby som ligger cirka 100 mil ifrån Stockholm. Jag tillsammans med min pappa och mina 2 bröder och 2 brorsöner kommer spendera en vecka i vår fjällstuga i Stabfors som ligger strax utanför Hemavan. Hemavan Tärnaby är 2 byar som ligger i landskapet Lappland med cirka 1500 invånare. Destinationen har ett världsrykte för sina framgångsrika alpina skidåkare som till exempel Anja Persson och Ingemar Stenmark. Under vintern kommer det bräd- och skoteråkare ifrån hela landet. Byarna gränsar till Vindelfjällens naturreservat som är ett av Europas största vildmarksområde. Då är vi äntligen framme vid slutdestinationen efter cirka 8 timmar på resande fot. En välbekant pirrande känsla sprider sig i hela kroppen som jag känner igen så otroligt väl från när jag åkte hit med familjen när jag var barn. En känsla av spänning och förväntan av en vecka med äventyr och natur som bara griper tag igen. Att få kliva ur bilen och mötas av den här friska fjällluften och den absoluta tystnaden, så hamnar sinnet automatiskt i frid. Klockan är cirka 9:30 på kvällen och trots den sena timmen så har vi en hel del förberedelser som vi måste ta itu med innan vi slutligen kan krypa till kojs. Jag tror jag alltid uppskattat morgnarna här uppe. Det här med att gå från totala stillheten till att stugan sakta men säkert börjar fyllas med liv och rörelse är något väldigt speciellt. Att vakna upp till en tillvaro där det inte finns någon stress, inga krav utan bara leva i stunden. Här sitter ganska så djupfryst om vi säger som så. Alltså det har ju liksom rasat ner från taket här. Rejäl driva. I och för sig ganska skönt att vi slapp skotta taket, men jag har fått fram en bra bit. Det här var helt liksom täckt. Det tar nog ett tag innan vi får loss den här rackaren. Och sen ska jag kolla med farsan också om det är värt att ens skotta fram den. Jag vet inte ens om den funkar. Nu är det någon som håller på att fixa med luckorna. Motverkar. Ja, han har täppt igen där jag har skottat också. Ska det vara så lätt? Nej, det ska det inte vara. Ja, vi har en skoter med bränsleproblem. Konstaterar att det var lite soppa i tanken. Och så har vi bytt timerpump. Seriöst? Nu fraktar jag sen. Nej, men du måste sagt det. Det blev nästan en hel dags arbete med skottning och pappas, ja enligt mig, unika förmåga att skaka liv i en skoter. Eller rättare sagt 4 stycken, så kan äventyret börja på allvar. Efter en förmiddag med en skoterutflykt och ett helt enastående väder beger sig jag och Selmer till Mo i Rana i Norge för att hämta upp min äldsta bror på flygplatsen.
En planerad överraskning åt våran far som är högst ovetande om att jag och Selmer återvänder till stugan med en person till. Jaha, det bär av mot Hemavan. Upp på fjället. Titta vem som kommer här ner! Vad fan har du varit och hämtat honom? Ja, brorsan. Hallå! Ja, det... Välkommen! Tackar. Han har lastat på. När David anlänt kände vi andra att vi såklart måste valla honom lite i terrängen här uppe innan solen går ner så han verkligen kommer in i rätt stämning. Vad blir det för någonting då? Det blir ju helstekt utefilé. Jo, jag tackar. Mycket bra. Jag har fått en våffla av Ola. Ja, det är ju inte precis första gången som vi är här uppe då. Men det är ju som en liten tradition att komma hit. Det är ju här egentligen som vi har fiskat mest och så. Och dragit upp en hel del fina fiskar då. Både röding och öring och så. Det är nice. Så Ja, men alltså, här har vi varit sedan vi var små. Det var ju här man lärde sig köra skoter. Farsan vågade inte släppa lösarna nere vid stugorna. Nej. Utan då åkte man ju upp hit, upp till myrarna och körde. Det var ju det man längtade efter när man var liten. Så där. Komma upp hit och bränna lite grann. Exakt. Nu är det med att man njuter av tystnaden, gräver ner sig och äter och dricker gott. Man blir lite tröttare. Ja, du vet när man var liten, när farmor gav en ett paket med russin när man skulle ut och åka längdskidor. Det är sånt där som man kommer ihåg också. Så här små paket. Ja, precis. Ja. Man hade såna här 10-pack som man... Det var ju så maten. Kanske funkar någorlunda. Det var nog minst 15 år sedan alla tre bröderna var här uppe under vintern samtidigt. Så idag var det dags att precis som förra om åren be oss ut på äventyr tillsammans. Här har vi världsmästerskapet i dubbelskibord. Och det är visserligen två deltagare så det är en given pallplats för deltagarna. Min högra sida här har vi Olof Johansson. Han ser jäkligt taggad ut. Jag är redo. Andreas. Har han kört sitt år? Ja, det ser stabilt ut. Något jäkligt stabilt. Fin stil. Mycket... Det blir en andra plats för Olof och första plats för Andreas. Min farfar Birger byggde den här stugan så tidigt som 1965 och han och farmor Rut tog precis som mina föräldrar med sina barn hit upp varje vinter. Ni gav era barn minnen för livet och det vill jag tacka er för. Oavsett var jag befinner mig i världen, denna plats på jorden kommer jag alltid att vilja återvända till.